Hello YouTube! It's my birthday today! Yeah, yeah! Hey YouTube, jag fyller 19 idag. Gonna party like it's my birthday! Not because it's Tuesday. Och det har i övrigt varit mitt största dilemma sedan typ december. Jag fyller år på min schemafria tisdag. När alla andra i min familj går upp klockan 6 på morgonen. Vill jag då bli väckt av sång? Eller vill jag inte det? Hallå? Jag fyller år idag! Sjung för mig! Mamma! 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 Lonely! I am so lonely! On my birthday. Men jag vet inte, jag gillar att bli sjungen för. Och dessutom är det väl automatiskt ganska synd om någon som inte får sång på sin födelsedag. Så det blev att de kom in och väckte mig klockan 7 på morgonen. Och nu är jag skittrött och önskar att jag hade fått sova istället. Men jag saknar lite den här känslan man hade när man var 10 och började tagga typ 50 dagar i förväg. Nu är det typ, nej men skojar du, fyller jag år? Jävlar! Det var som fan. Ja, idag har jag vaknat. Jag åt lite frukost, plockat ut disken. Jag bäddar min säng, ja just det. Ja, ska jag ta en liten promenad? Här hade jag tänkt. Den här fick jag av mina syskon. Nu fick jag ett gratis sms. Yay! Jag fick ett gratis sms från någon jag inte vet vem det är. Har ni tänkt på det här? Människan är ju besläktad med aporna. Och apor, typ gorillor, har ju minst lika långa armar som ben. Någonstans måste det ju ha hänt någonting fel i någon stackars apas genkod så att vi började röra oss mot att bli människor. Tänk liksom den första apan med längre ben än armar. Ingenting som vi tycker är fel, men fatta hur mobbad han måste ha blivit. Mom! Mom, look at Greg! So freakishly long legs! He's never getting laid! But he did get laid, bitch! 'Cause here I am! Hashtamming from the monkeys. Motherfucker. På tal om det där svärordet som jag egentligen har lite dåligt samvete för att yttra, men som jag precis sa. Motherfucker. Det här kanske är lite okänsligt att se en vlogg, för jag vet inte vilka som kollar på detta. Men när jag var nere i Skåne förra veckan och jag och Simon åkte buss, så satt det några på bussen som var ganska högljudda. Men sluta! Om du är så jävla dum! Motherfucker! Och din motherfucker! Oh, motherfucker! Jag fucker! Jag motherfucker! Åh gud. Nej, nu ska jag gå och ha en fet födelsedag i min ensamhet. Jag gör! Kanske du hostar snälla. Nej, nu ska jag försöka klippa ihop detta till något bra och hoppas att det blir något spännande. Hej då!